Idag blir det inte så mycket vloggande, så istället så kommer här en video där jag och min tjejkompis sminkar oss tillsammans. Det enda jag hann vlogga idag. Nu ligger jag här i sängen för jag börjar aldrig videon, jag bara fuck detta introt du! Så jag är ju sämst på sminka med sån spegel. Men det går rätt bra, så du önskar du kollar det. Ja, det kommer gå skitbra. Bara, jag ser fan lite dåligt. Jag ser inget. Bara, nej, varför det fingrar på fucking spegeln? Fick smink på tröjan. Fick du smink på tröjan? De menar tre primers för att det liksom ska sitta sig. Så sen när du har sminkat dig klart så tvättar du av det. Men man kan väl lika gärna vara lite ordentlig, eller? Ja, färdig. Du bara, oh. Färdig. Fan, jag är blind. Det går du och beställer. Det är sex saker till mig. Dildos och sånt. Du kan beställa något sånt till mig, det hade varit kul. En dildo? Är det vanligt för att Mattias inte är hemma? Mm, jag måste ju ha någonting. Nej, usch fy. Jag är liten, söt och oskyldig. Jag dricker inte, jag röper inte, jag har aldrig haft sex. Har du sett min dildo som jag fick? Den är sån stor och hudfärgad. Alltså problemet är att jag inte vet vart den är någonstans just nu. Ska vi ha primer spray? Kan du sluta prata dildos? Nej, för fan, prata om dildos. Jag alltså, har också två. En. Det ser ut som det är för att det får hyllan innan. Efter ett tag så sveder hon inte ens längre. Men det lägger du på typ hela tiden. Ja, jag sätter basen och sen så sätter jag det andra. Och sen sätter du nästa och nästa och nästa. Vet du hur? Ja, ändå inte ens runt. Vet du hur bra det håller alltså? Jag kör fjortisdelen. Hårspray. Nej. Eller hur? Men vet du hur praktiskt det är att bara sätta basen? För man smetar inte, om man skulle råka facka till typ ögonskuggan och sånt, så bara smetar man inte ut basen. Mm. Alltså, ja jävlar vad den var ljus. Åh jävlar ja. Mm. Vi får väl ha en sån riktig get ready innan vi ska ut någon gång. Ja förstås, så måste vi vara fulla innan för då är det skitkul att sminka sig. Det tar så jävla lång tid. Fan. Nej, alltså man tror att... När jag får sluta med att alla är sminkade sist. Ja, du också. Ja, alla kommer gå ut assminkade. Full face allihopa. Jo, jag tycker det är en skitbra idé. Ja, det tyckte jag, men vi får göra det på vinkvällen du ska ha. Ja, men alltså, jag hatar när systembolags personal frågar en. Alltså, de tror att man ska typ ha det till käk. Men bara, är det mer? Vill du ha det? Jag blir fullast på så smakar helt okej. Okay. Alltså, men det har jag sagt en gång faktiskt. Det är hon som jobbar där. Så bara, ska du äta någonting? Nej, jag ska ha det för jag ska bli pisspackad ikväll. Jag mår, jag ska på fest. Ja, men det kan inte jag råda det till. Så nej, men vi kan väl säga att vi ska äta griskött för vi ska svina som fan ikväll. Hon bara, ja men okej, ja, men då vet jag vilket du ska ha. Från Twilight. Ja, du vet om det är sparkle. Sparkle. Sparkly. The afterlife glow, yes. Alltså, jag är osäker. Jävlar! Men det är bara att gegga ner med concealer för fan. Och igen, de här 15 åren vi har sminkat oss. Ja, jag ser det. Vadå? Jag får se. Hur mycket smink förbrukar du på... Sweet Jesus! Det där räcker inte hela jävla ansiktet. Ja, det där det räcker... Alltså det där sminket räcker ju inte riktigt för att dölja en hel utekväll, men... Nej, men det här var concealer, alltså. Men jag kan ju lika gärna... Ja, men jag bara liksom måste titta. Vad? Mm. Fint. Ja, alltså jag känns att... Det är jätteklibbigt, känns som. Och klibbiga blir det. Nej. Varför är sängen alltid så sköna som folk är, ha? Vet jag inte, för du har social fobi. Nej, det har han, men... Har jag det? Alltså, jag tror det har att göra med att när man är lite folk så kan man relaxa lite. Länge som man har vänner som också kan relaxa så är det ju chill. Andra soffor och andra sängar är alltid skönare. Ja. Fan vad det är. Jakob, titta! Typ bebisar på en sån... Massagegrej, nej fy fan vad osexigt. Mm. Fan vad de vibrerar. Ja. Lite mer foundation. Du måste ju ha helt flawless poro. För fan, poro. Tror du? Jakob. Jag vet, det blir konstigt i pannan. Nej. Nej. Du har jättemycket smink i skägget. Jag vet. Den där rand. Jag vet, jag ska fixa det sen med lite kontor. Vi fixar alla problem med smink. Behöver du kontor med det skägget? Ja. Lite. Åh, kan vi inte färga ditt skägg? Jaha, som brow gel. Den har jag färgat på riktigt. Jaha.
Cakeface deluxe. Fast det här är ett kontrollerat cakeface, så det gör ingenting. Är det ett kontrollerat cakeface? Vad är bara det här? GP.se, porren har tjänat till festivalövergreppen. Okej, okay, ska vi banna porren i Sverige nu då? Så det är porrens fel? Ja. Åh, imbecilla idioter! Vad görs? Är det porrens fel? Mm. Vad fan kan det vara det? I want to know. Fan, de får inte lov att ta bort porren i Sverige. Vad ska jag då göra? Jag har fått nya igår. Ge mig då. Får jag åka Vasaloppet själv sen då? Själv? Ja, om du sover måste jag ju åka Vasaloppet själv. Men vem då? Med mig själv? Man får väl ha bägge händerna på en stolpe då? Han har tappat ena på idön. Nej, vad heter det? Ena staven. Staven. Ena skidan. Men staven, det är samma. So beautiful, I can die. Vilken ska ja, vi vara? Ja, det här blev ju jättejämt att ses. Nej, fast det är hon som masserade oss. Hon pikade mig några gånger. Ja. Jävla fint. Ja, man går ner i vikt. Ja, bara, man kan bara gå ner i vikt av den här behandlingen. Jag bara, så säger hon när hon masserar Jenny. Jag bara. Ursäkta, vad sa du? Vad var det sen? Vad var det mer hon sa? Att jag borde köpa större. BH. Ja. Nej. Jo, för hon skulle knäppa Jennys BH. Titta, Jenny, du borde köpa en större. Jag bara, men tyst med dig. Vad hör du? Det var som större BH. Du har för stora bröst. Ta det som en komplimang. Alltså, han ligger en video på vegansk fisktacos. Hur fan tänkte de ni? Mm. So sexy, I can die. Färdig. Jag är så jävla taggad på Vasaloppet! Nej. Inte direkt. Det är liksom det är allting eller. Har du inte någonting utav det då? Eller vin. Vin går också bra. Det är så jag ska lägga ut en kontaktannons. Nej. Pizza, kakor och vin sen är hon din. Det är bara till Freja med dig. Han ska bara på massera också. Nej, jag fick nya kläder igår. Jag tyckte det passade han. Jag bara, gå in och prova det. Am I sexy now? Yeah, am I sexy now? Du passar i det, Jakob. Du duckface. Ja, det ska inte vara så loose. Nej, ni är jättefin. Jag tycker det var coola. Han har ju inte mycket sånt. Här har du outfiten till vinkvällen. Ja, så jag bara sminkar mig som en jävla slatt också. Är det eyeshadow time nu då? Ja, jag försöker komma på om jag vill ha någon speciell färg. Alltså jag vill ju pröva, eller jag vill använda den här. Riktigt snygga färger är det. Oh, shit vad rosa mina läppar är här. Man bara. Mm, de är jätterosa. De är sick. Och så Odemar kollade mina lila tidningar. Jag vet. So sexy, I can die. Det blir aldrig bra med lila. Jo, det blir jättebra. Ser ni så snygg snyggt jag är? Nej, lila ögonsug är inte snyggt. Speciellt inte om du har rosa läppar. Det är lite drag. Där kan vi hålla med Jenny. Ja, men skitsamma. Tänkte jag säga. Det kan vara snyggt om man ska ha en... det är bara att pröva för fan. Jag kan ju inte ha lila till röda läppar. Klart du kan. Nej, men då kör vi. Jag får väl matcha här med lite rosa då. Nej, inte rosa ögonsug till rosa läppar. Oh my god! Vadå? Alltså, jag fick inte lov att ha lila till rosa läppar. Du får inte lov att ha rosa till rosa läppar. Vad fan ska jag ha? Jag har grönt. Pensla på! Men du får packa på ordentligt. Men har du mycket pudor på ögonlocken? Ja. Good luck trying. Ja, men det har gått innan. Jag har ju fan primat dem en gång till. På pudret? Ja. Ja, ja. Jag tar lite lila ändå. Alltså, Jakob, vad fan! Hur ser du ut? Jag kan inte hjälpa dig, jag måste... Vad ska du ut och hjälpa mig då? Jo, egentligen. Alltså, Jenny får titta! Jo, men jag ser, men jag vet inte riktigt... Jag får se vad jag gör. För det är roligt. Jag får se. Alltså, han ser ut som en drag queen smink. Det är inte snyggt, så ska man lägga en yttre fram, en sån extra... Alltså, han ser ut som en smink. Men det är fortfarande lila du använder. Ja, det vet jag väl. Jag vill vara lila som en lila panda. Det är ingen skillnad på det i mitten och det längst ut. Jo, det är så subtilt så du ser det bara inte. Varför har du en ännu på ögonbrynen? Okej. Okay. Och jag kan inte låta bli det, fan. Jag måste prova. Ja, fan. Ser jag inte ut som en pretty, pretty flower right now? Princess. Alltså, jag blir ju nästan lite sådär. Lite påtänd. Jakob. Jag har kollat lite för mycket på sådana drag queens som sminkar sig på tvn, tror jag. Men det här var väl inte fult? Det var väl inte fult? Kolla här, det här var lite hemskt. Det var inte hemskt. Alltså, med tanke på lite, har sminkat dig någonsin. Så draggar när man är kille, fan. Mm, det här blev skitsnyggt. Vad du fin, Jakob. Jag vet, det är jag. Alltså, det blir bara kaos när jag gör detta själv. Am I not beautiful yet? Ska du... do you wanna try this one?
No. But yes. Maybe a little mascara on this shit and then I'm done. Jävlar, vad mörka. Shit. Blowjob friendly now. Jo. Blowjob friendly ögonbryn. Yes. Du kommer också att få ligga. Oh ja. Alltså den blicken. Tror han ja. Men jag ska väl inte ha på detta hela kvällen. Fan tror du. Var det där svart sidan om ögonen så hade det varit skitsnyggt. Så du bara haft ännu mer lila? Nej. Jo. Men du ändrar färgen på ditt läppstift? Ja, lite gjorde jag. Det blir lite mer lila. Ska du pröva lite setting spray? Jag kommer dö. Nej då, det är bara... Det är det som luktar så jävligt. Är det det du snackar om att det luktar? Ja, det luktar gammal kärring. Vi kan ju fan inte ta nu när jag precis har kletat på massa blöt mascara. Jo. Am I ready now? Yes, are you ready now? For the beauty shot, indeed. Fast jag kan väl få ta och fixa mitt hår. Tack för att ni kollade mina darlings. Så gott. Glöm inte att prenumerera och trycka på den lilla klockan så att ni blir notifierade direkt och lägger upp någonting. Och vet ni inte det så varje måndag, tisdag, onsdag klockan 17:30 så kommer det en ny video på min kanal. Så stay tuned and I see you in a while. Goodbye my little darlings.